Hallå där, jag heter Sten Nilsson. Hallå där, jag heter Ebbe Nilsson. Idag har vi många gäster. Och märkligt nog så kommer de allra flesta från västkusten idag. Det är gott om fisk. Ja, det är det. Tycker du om fisk? Jajamensan, korta fiskar. Korta fiskar? Ja, utom när det gäller lutfisk, då vill jag ha långa. Ja, till det så serverar vi champagne ihop med bilkörning. Jag vet att det inte hör ihop, men ikväll så gör vi det ändå eftersom vi kommer att prata om årets pris, Gula Änkans pris till årets affärskvinna. Och det är en bilförsäljare. Och så ska vi spela på det här spelhjulet, men då måste ni ha rätt slutsiffror. Och den första slutsiffran är... en sexa! Och den andra slutsiffran... är en, det tar lite tid, men till slut landar det på en åtta, en sexa och en åtta. Det blir 68 ska slutsiffran vara. Gör er beredda att slå 08 24 15 00 om ni kan svara på den här frågan. Vad heter den kalla nord- eller nordvästliga vind som sveper ner över franska sydkusten? Den har samma namn som en chilensk kvinnlig Nobelpristagare i litteratur. Lite knivigt kanske, men säker på att det är många av er som kan. De som kan ringa 08 24 15 00. Hörrni, Pullman i all ära, men vet ni vad de har att titta på i engelsk tv när lågtrycken tornar upp sig på väderlekskartan? Jo, på svenska Ulrika Jonsson. Don't put any more on. My face will crack. Okay. Hello Sweden. Hallå Sverige. Ulrika är tjejen som blev känd i Sverige när det påstods i veckotidningarna att hon hade ihop det med den engelske prinsen Edward. Hur är det med den saken kommer hon avslöja lite senare, men jag kan väl säga att jag tror att han kommer ihåg henne än. Jim Gidhed, välkommen! Kommer du ihåg mig? Kommer du
svängen. Ja, du Sten, det är skillnad på vad televisionsarbetare i Sverige och England må du tro. Varför det? Jo, det, jag var på ett tv-bolag i London som heter TV AM. AM? Ja. Är det för att det är på förmiddagarna? Ja, de sänder från 6 på morgon till middag. Mm. Och där kan en programledare tjäna upp till 2 miljoner kronor. Mor. Säg om det där. 2 miljoner kronor. Härligt va? Mm. Nå ja, men det är sant. Det är sant. Mm. Och dessutom görs de till stora stjärnor och alla känner till på gatan vem de är. Och där jobbar svenska Ulrika Jonsson och henne är den första man får se när man slår upp ögonen tidigt på morgonen.